Att hjärnan är plastisk och formbar innebär att när du lär dig någonting nytt så börjar hjärnceller som tidigare inte pratat med varandra att kommunicera. Det gör de genom att skicka elektriska signaler mellan varandra. Första gången de pratar går signalen långsamt och den är svag. Det är svårt. Men för varje gång som du repeterar det som är nytt blir signalen, eller kopplingen, mellan hjärncellerna allt starkare och det krävs allt mindre energi. När kopplingarna genom repetition har blivit stabila så har svårt blivit lätt. Som elev kan det vara skönt att förstå att det är naturligt att det är svårt när du ska lära dig någonting nytt. Det är alltså inte ett kvitto på att du är osmart. Snarare ett kvitto på att du håller på att lära dig något som du inte kan ännu. Hjärnans plasticitet handlar om att det du fokuserar och tränar på blir du till slut bra på. Om du ständigt tränar på att flytta din uppmärksamhet mellan olika distraktioner, då är det också det du blir bra på. Idag har många elever som ständigt distraheras av teknologi och som ständigt splittrar sin uppmärksamhet svårt att läsa längre texter. Detta för att de helt enkelt har tränat för lite på att fokusera. För att läsa krävs att du orkar hålla kvar din uppmärksamhet mot texten. Gör därför läsandet till en vana. Så, läs nu fokuserat. Du behöver träna på att fokusera och läsa.